Mastak här från MMA-nytt. Vi står här med en ganska glad August Wallén. Fast klockan är ett. Fast klockan är ett. Ja. Och jag har intervjuat dig fjärde gången. Bara så ni vet, ni tittare, mikrofonen pajar. Jag har intervjuat August både före, efter, där det, och efter. Där det, ja, det här är tredje gången. Jag har intervjuat alla medverkande i programmet utan ljud. Så vi fick göra så gott vi kunde nu. Vad tyckte du om debatten? Jag tyckte att det var en väldigt, väldigt bra debatt. Det blev med facit i hand den debatt som hittills är den allra bästa faktiskt. Det är viktigt att ha debatt och det är viktigt att de som är kritiker och oroar sig och har åsikter att de får komma till tals och att vi då får chansen att besvara den kritiken och de påståendena som de kan ha. Och här tycker jag att det kom fram med väldigt bra. Det var en väldigt bra diskussion, det var en väldigt bra debatt. Och om man tänker på hur upplägget var från början, vilket var ganska negativt skulle jag säga. Och där TV4 redan innan hade vinklat det ganska kraftigt genom att fråga hur farligt är MMA istället för frågan om MMA är farligt. Och där man ställer frågan om det här verkligen är lämpligt som rehabilitering för kriminella MMA när det faktiskt sysslar med. Varför kopplar man... Det beror på en mediebild. Det är något som jag tyckte var lustigt, det var den här sportjournalisten som pratade just om att ja, den här idrottsbilden, den har ni minsann inte lyckats få fram. Så i en reklampaus så knackar jag honom på axeln och så sa att du sa ju där att vi inte har fått fram en bra sportbild i media. Men vi är faktiskt inte Silvio Berlusconi, så vi äger inte fyra tidningar och fyra tv-stationer och radiostationer. Så vi har inte lyckats göra en bild av det här. Det är ju media som har skapat en bild. Och nu gör media ett program om medias bild. Det har inte med oss att göra egentligen alls. Så att jag tycker att det var mycket som kom fram. Jag tycker att det var bra. Och det blev inte alls så som jag var oroad för innan. Vi var nog förberedda för att det skulle vara riktigt illa faktiskt. Hur ser du på framtiden med tanke på att UFC ska komma till Sverige? Det här kommer verkligen inte vara den sista debatten. Det kommer bli ordentligt tryck tror jag när eller om UFC lanserar datum och närmar sig, då kommer det vara ordentligt med det. Tack för intervjun. Tack så mycket. Trevlig kväll. Natt. Natt.